Okej, andas in och ut. Nu ska vi gå över på solar plexus. På diafragmamuskeln som sitter i mellangärdet. Den muskel som ser till att det är möjligt att andas. Den vakuumpumpen som drar ner luften i lungorna och trycker ut. Och andas vi högt upp i bröstet med korta andetag så använder vi inte diafragman mer än en liten del. Så nu ska vi träna upp den här så att vi kan använda den till fullo. Det är diafragman som gör att magen kommer ut på inandning. Vi ska börja med att träna upp diafragman med lite ljud. Men först mjukar vi upp stämbanden. Så håll händerna på bröstet och så ljudar vi ut tillsammans ett litet A tre gånger. Så andas in försiktigt i början. Kraftfullare den andra gången. Andas in. Och du kanske känner vibrationerna under händerna. Så andas in igen. Och mycket, mycket mer kraftfullt. Öppna munnen så mycket det går. Andas in. Och så flytta ner händerna till solar plexus diafragman och ta två fingrar från varje hand och tryck in i punkten i mellangärdet och så börjar du ljuda ut ett S. Och nu går vi över till ett tuff, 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 tuff. Ett mycket enkelt sätt att komma i kontakt med diafragman och solar plexus, det är att använda sig av skrattet. Och nu börjar det ju växa upp en hel del skrattklubbar runt om i världen. Så vill ni göra detta som vi nu ska göra tillsammans med andra människor så går ni med i en skrattklubb. Så det är bara att följa mig och så kör vi en kort skrattmeditation. Okej, vi mjukar upp solar plexus igen och så när ljudet ha, ha, ha kommer och jag övergår i skratt så följer ni bara med. Okej. Kom tillbaka till dig själv och bara blunda. Och stanna med dig själv och du får gärna fortsätta skratta om det känns så. Och kom tillbaka till dig själv.